Hej hej! Och välkomna tillbaka! Idag vet ni, ska vi testa lite mer godis. Yes. Men idag är det inte surgodis som gäller. Nej. Nej, idag ska vi testa lite asiatisk godis av diverse slag och kulörer. Jag vet liksom inte riktigt om det bara är japanskt det här eller om det är koreanskt och kinesiskt och så därav asiatisk godis säger vi, så att vi inte säger någonting helt fel. Ser väldigt lustigt ut jämfört med svensk godis. Ja, vi packar på oss lite här när vi var på Närcon tidigare idag. Ja, lite. Att, ja, lite, det var jag som packade. Ja, det där jag ville testa det och så ville jag testa det. Hon vill ha ännu mer godis än det här. Ja. Och det här är ju rätt mycket faktiskt. Ja. Man vet ju inte vad det är, men det ska bli intressant att kolla vad det här smakar. Mm, absolut. Vi har ju sett att det är så många som kör att de äter USA-godis och massa andra länders godis. Men jag har aldrig sett japanskt eller asiatiskt godis. Jo då, det finns det också. Har du kollat det? Det är inte lika mycket som det här med amerikansk godis. Nej. Är det ju inte. Men jag tycker att amerikansk godis är ju så likt vårt eget godis. Mycket, ja, om man säger. Där. Så därför tycker jag att det är mycket roligt. Jag menar, vad det här är för skit? Mm. Nej, men fattar inte vad det står heller. Det står ju, alltså här får vi se Melty Kiss. Vad tror du om det lite? Det är choklad, så får inte du det. Tror jag. Och de här till exempel, jag tror att det här är typ... Jag tror det är tuggummi. Ja, gummi ja, typ något som smakar äpple någonting. Och det här är typ jordgubb, vad som helst, jag vet inte. Inte en aning. Vi får se helt enkelt när vi testar här. Men jag tycker att vi kör så här. Du får välja först vad vi smakar, och så väljer jag sen. Okej. Okay. Men vi gör så att jag ser lite vad det är för någonting. Ska vi börja med något äckligt, tror du, eller något gott? Det där är ju något tuggmotståndigt. Vi provar den. Mm. Alltså det är ju ett märke på nu då, så nu ser vi inte vad det är. Hi-Q heter den. Ja. Testa den. Green Apple står det. Alltså jag vet inte om det är tuggummi eller vad det ser det ut som det är. Det var... Åh, jävla. Starkt luktar. Eller jag tror det där är lite surt. Det kanske är, men står det inte sour? Men det, okej, det står ju sura äpplen. Vänta, vi gör så här. Går lite fortare. Jag får inte upp det. Inbrottssäker godis har vi i alla fall. Oj! Vi tar en påse här och lägger skräpet i. Den där var ju trasig, så vi testar två andra här. Vad spelar det för då? Tror du han är äcklig att han är trasig? Och... Där har du en. Ja. Där har jag en. Så lägger du undan den där så... Så vet vi vad vi har testat. Ska vi se här om det här är gott. Det luktar starkt. Det är en form av kola, va? Mm. Vad är det? Lite... Det är ju så här kola man kan köpa i Sverige. De är lite mer mjukare. Den här var väldigt seg. Väldigt seg. Lite chewy. Men god. Ja, det är väldigt god. Smakar lite kemiskt. Ja, det gjorde det faktiskt. Kan jag absolut fortsätta äta? Hej. Tar du slut? Nej, jag tog jag svalde istället. Jaha, då får jag välja nästa då. Ja, det här verkar inte vara någon kolsyra i. Nej, alltså kolla vilka lustiga flaskor. Jag tycker den är jättesöt. Varför har de smalnat av den här? Det vet inte jag. Ser ut som en nappflaska. Ja, ska du testa den? Nej, den ska vi inte testa. Nej, vi ska inte. Utan vi ska testa... Vad tycker vi testar de där? Mochi. De har ju du smakat. Inte de, just de, men kommer du ihåg förra sommaren? De här ska vi testa nu. Kommer du ihåg förra sommaren? Då köpte jag jordgubbsmochi. Gjorde jag. Ja, just det. Men det här är typ... Det står att det är choklad. Vit choklad och banan, tror jag att det är. Banan gillar jag. Mm. Så det kan ju vara intressant det här. Oj, det var små mochis. Oj då. Konsistensen på de här är ju ganska underligt. Mm. Åh. Och vad äckliga de känns. Är de här som luktar flustigt? Nej. Jag tror de luktar någonting. Det luktar ingenting. Det luktar ju bara typ mjöl. Typ. Jag biter den på mitten här då. Jag känner ingen chokladsmak till det. Banan menar du? Ja, men det är banan och choklad. Vit choklad. Jaha. Ser du på bilden? Ja, vad var det? Jag tror det är vit choklad i mitten. Nej, de här skulle inte jag kunna äta dem. Jag tyckte inte de var helt fel. Nej. Bara lustig konsistens typ.
Nej, fy fan, de där var inte goda. Inte alls. Nej. Då väljer jag. Det här ser faktiskt ut som typ vanliga ostbågar. Mm, cheese doodles. Och om ni hör någonting knapra i bakgrunden är det min hund som har fått för sig att äta under tiden vi sitter här inne. Vi kan inte avbryta när någon äter liksom. Nej. Du vet ju själv vad förbannade det skulle bli om du vill störa mitt maten. Du kan inte äta längre, du får gå ifrån. Luktar ju faktiskt som vanliga. Smakar faktiskt som vanliga ostbågar. Det är ingen skillnad. Nej, det är typ vanliga ostbågar. De är ganska goda. Nej, jag är inte något fan av ostbågar, räcker man. Fast ostbågar är så, jag gillar inte ostbågar, men när jag väl börjar äta så har jag jävligt svårt för att sluta äta. Ja, det smakar precis som OVBs ostbågar. Ja, så där, då har vi testat de där ostbågarna. Mm. Och nu är det jag som får välja igen. Mm. Så jag väljer... Vad är det här? Inte en aning. Den här, det är väl typ någon bar och något liknande slag, va? Jag vet vad hon sa när jag köpte de här. Hon sa att det kom väldigt många olika smaker. Men sa inte hon att det där var typ det godaste? Ja, hon sa att det fanns någon som var det godaste. Men det här ser väl helt okej ut. Åh! Vad fan. Vänta. Åh! Hon puffat ris typ. Vad sjukt, det var ju stor. Mm. Ja, den bara smälte i munnen typ såhär. Det var jättelite direkt. Fort gick det. Men det funkar. Man kan choklad och... Choklad. Choklad. Pocky kommer i många olika size och valörer och allting. Jag har nog till och med några i skåpet som är vanlig choklad och yoghurt. Ja, det här är min favorit egentligen, bananchoklad. Men Jakob har typ aldrig smakat dem så jag var tvungen att ta ett par. Det har jag varit på dem där när jag letade efter godis i fredagskvällen. Det gillar du inte, va? Nej, jag gillar inte dem där. Alltså, ja, men de här har nog smakat. Ja, men de kan smaka. Ja. Det här är bananchoklad och det är egentligen, jag tycker att det är som salta pinnar praktiskt taget, utan saltet, som är doppat i någon form av smak. De funkar faktiskt. Mm. Men man det... känner... Väldigt mycket banansmak. Mm. Gör man. Mm. Soft att sitta och bita på en sån här. Det är en schysst rulle. Vad kan de bli? Pocky bananchoklad gillar Jakob. Om jag får säga mitt. Okej, du har en till som du pratar. Mm, Zelda. Det där var nog den godaste hittills. Hur är det? Förutom den första då, den där 20... Ja. 20. 20. Mm. Mm, nästa. Det är du. Vi testar en KitKat med jordgubbsmak. Är det en jordgubbsmak? Ja. Vad är det? Hur ser du det? För att det är rött. Ja, men. Men hon sa att det var jordgubbsmak tror jag. Nej, men hon sa att det var den som var väldigt god. Men det där är en vanlig killagrebbe. Ja, det är väl det, antar jag. Jag vet inte vad det här är för KitKat. Det där är ju vitkål. Ja, men det där måste ju vara jordgubb. Ta jag varsin rand här. Det luktar väldigt mycket vitchoklad. För det är ju vitchoklad. Ja, det var typ av vitchoklad. Nej, hörni. Katterna är på allt direkt då. Funkar, men jag är inget fan av vitchoklad. Så det där räcker för att jag ska bli mätt på vitchoklad. Kan man bli mätt på vitchoklad? Hej, Lutzi. Hej. Vi är ju överallt. Mm. Ett sol här. Ja, då är det min tur att välja då. Och jag är lite törstig. Ja, jag har varit törstig av all den här chokladen och grejerna. Var det skruvkorkarna? Natta sa att den var jätterolig. Att det är typ som en rulle. Ja, det är en kula, sa hon. Okej. Men jag vet inte riktigt hur den funkar. Nej, inte så. Jag vet inte. Hur gör man? Vänta. Och varför ska de inte komplicera allt? Men inte jag. Varför inte bara en vanlig skruvkork? Där står det något. Man ska ta bort den där kanske och trycka. Och jag var dyngsur. Så.
fan. Det är ett bra klipp för kameran så. Ja, hela mina glasögon har varit helt jävla blöta. Ja, men det är bra uppfinning att du ska spruta ner hela dig själv när du öppnar den här. Men det är en kula. Och vad har med kula med saken att göra? Det var ju fankåsyra. Vad har kula med det här att göra, va? Jag vet inte, men jag måste nog... Så onödigt. Vad lustig smak. Ja. Det var inte så mycket smak. Nej, men det var inte helt äckligt heller. Jag gillade det där med kulan, men jag räknade inte med att du skulle spruta. Men du! En katt på bordet, man. Varför har de gjort en kul? Alltså, ser det bara sjukt där här? Kolla kulan! Är det bara för att man ska kunna sitta så här, eller? Ja, tydligen har ju du jävligt roligt. Åh, vad roligt. Ja, nu har vi torkat upp lite här. Nu är det min tur att välja. Så att jag väljer... Åh, vad kladdig jag blev. Den här. Vad står det på den här då? Fettuccine. Fettuccine, gummi! Fettuccine är ju för fan en pastarätt. Okej. Okay. Åh, vad är det här? Det luktar... Det luktar som en skosula. Gör det? Det luktar... Åh, oh, fy fan! Det där luktar inte gott, då. Det luktar som en skosula. Fast det var inte äckligt. Men nej. Det... Fan, jag är så kladdig. Mm. Mm. Det funkar. Skulle det? Mm. Oj. Så. Det blir min tur då. Vi testar en till sån där. Det här är ju en annan smak än den chokladen vi fick. Ja. Köp mig, tror att jag är jättestor och du kan tugga på mig länge. Men smälter på en sekund i munnen. Vad är det för något? Det luktar typ ost. Åh, fan. Det här är en stor ostbåge. Jävlar, man bara försvann. Stor som fan, men bara försvinner så fort den hamnar i munnen. Ja, det är jättesjukt. Mm. Ingenting kvar. Vad smakar det? Ostbåge typ. Mild ostbåge, va? Mm. Mm. Inte helt illa. Nej. Då går vi över till nästa då. Ja. Då tycker jag vi kör på den där glasstruten. Ser det ut som en glasstrut i alla fall. Och det ser ut som en glasstrut. Du sa ju det precis. Ja, men jag tänkte här på. Mm. Öppnar vi den här. Ah, vad är det här? Men det fanns ju för fan en öppning här. Men jag är ju på väg. Jag ser den. En torkad mjukglass. Kommer du ihåg när jag hade mjukglassfrilla? Åh, men den smakar jordgubb. Vilken sjukt godis. Mm, det är choklad i. Vilken jävla mun du har, han bara... Jag? Ja. Nu håller katterna på dig istället. Mm. Nej. Mm. Nej. Nu stänger den då. Det var ingen vidare. Nej, ingen vidare. Det gick att äta, men inte mer. Så vilket sjukt godis. Mm. Varför tror du jag ville att vi skulle prova asiatisk godis? Ja, jag förstår det. Det var lite roligt. Det där. Lite roligt faktiskt. Vi hade ju väldigt kul med den där. Den där, ja. Mm. Ja. Det är ditt då. Ja, det är det. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5 saker kvar här. Den här är jag lite skeptisk över, det är därför jag vill testa den nu. Grön te. Och det ska vara godis. Men de använder grönt te väldigt mycket godis. Mm, det är därför de lever 150 år också. Men luktar grönt te. Luktar inte på en Jakob. Nej, Jag kör hellre ner ansiktet och äter Elitsas hundskål där nere. Smakar grönt te.
Även påsen. Nu! Han gillar inte det där. Jag har ju druckit mycket grön te förut då, eftersom att jag fick höra att reumatism är bra. Att grön te är bra för reumatism. Ja. Men den där var faktiskt inte god. Ärligt talat, det här är inget godis. Det här var det äckligaste hittills. Mm, var det. Det var det faktiskt. Allt annat gick ju liksom att äta. Mm. Pizza håller med, säger de. Ja, håller med lite. Nu är det Jakob tror jag. Ja, då tar vi de här. Det ser ut att vara rövare idag. Ja, men det är lite rövare än de där förut. Nej, lite. Inte nu. Jaha. Vad är det där? Varsågod. Nej, lite. Åh, det luktar gott. Åh, vilken jävla lukt. Och det glitter, tänkte jag säga. Det är nog... Mm, det luktar starkt. Kolla om man kan göra så här. Nej, så. Du har en sån strängare så här. Ganska god faktiskt. Vänta, det här påminner mig om en sak. När jag tog det på suddegym när jag gick i femman. Ja, det är nästan den konsistensen. Det är inte för dig. Väldigt märkligt godis har de där alltså. Väldigt. Faktiskt. Men det funkar. Lustig konsistens bara. Det var inte det godaste kanske, men... Nej. Så var det inte. Jag får ju spytt i den här. Ew. Spytt, jag har spottat. Spytt. Ja, då var det min tur att välja igen. Då väljer jag... Nej, du valde ju den där. Ja, det gjorde jag. Det var ju du som valde. Oj, jag försökte göra en fuling här. Vi ska ändå äta allting. Ja. Vi tar den där, sista sån här nu då. För de hade väldigt mycket smaker. Det var säkert 20 smaker de hade av dem. Ja. Jag bara plockar på mig. Åh, det där som motbjudande ut. Åh, det luktar inte så gott. Och vad är det där för något? Jag fick välja bara lukta på det. Vad smakar det? Sött. Och du tar hand om den där äckliga påsen sen då. Var det kul då? Jag vet inte, har du svalt den? Svalde jag kulan? Nej. Nej. Åh fy fan. Det är det. Ärligt talat. Litsa tyckte om det. Det här var äckligare än grön te-grejerna. Fast det är kycklingar på, så frågan är om det inte ska vara kycklingsmak. Det är lite svårt att tolka då. Och vilket sjukt godis. Jag tycker synd om barnen som får lördagsgodis om de får det där. Det tycker jag. Då har vi två saker kvar här. Ja, det är... KitKat. Den som var god. Vi kör på KitKat gör vi. Nej, nu räcker det lite. Den var jordgubb. Det här var jordgubb. Den sa hon var god. Eller hur? Mm. Åh, den duktade. Lite tuggummi. Väldigt söt. Väldigt så. Nu har vi på min vänstra sida här har vi tre katter och en hund som står och tigger. Katterna är med? Ja, mitt under stolen. Ja, ni behöver inte vara avundsjuka för det där godiset. Nej. Fast Litsa tyckte om det som du hatar. Ja, men det, hundar äter ju alltid i princip. Ja, fast Litsa är ganska kräsen. Äter du broccoli? Bara kolla på mig. Ja, men då går vi över till sista saken här då. Mm. Som heter Meltukis. Den sa hon var väldigt god, men väldigt dyr. Ser ut som 80 spänn. Mm. För den här. Mm. Det är ju för fan en pizza och en dricka. Ja.
Ja. Men vi var ju tvungna att testa, sa vi. Ja. Och titta, det ser lite mysigt ut. Och herregud, kolla här. På bilden, då tror man att det är typ som att de ska vara stora som brownies. Tar ut dem, de är som små tärningar. Luktar choklad, pralin. Den var som en pralin. Ja, men jag tyckte det var... Jag spottade lite. Men jag tyckte inte den var så god faktiskt. Men praliner brukar inte vara supergott. Nej. Fint brukar vara däremot, men kanske inte jättegott. Ja, då var vi färdiga i alla fall. För den här gången. Mm. Jag kan i alla fall inte rekommendera asiatisk godis. Ja, vissa smaker var ju. Sen vet inte jag om det kan vara deras värsta godis vi har köpt där, för det har inte vi en aning om. Nej, vi tog bara någonting vi hittade. För att det finns ju svensk godis som är horribelt med. Mm. Men i alla fall, det var allting för idag. Tumme upp gärna. Följ oss. Yes, och ha underbar helg nu så hörs vi i nästa klipp. Mm. Vi säger så, gör vi. Det gör vi. Ja, ska du säga hej då? Bye bye. Hej då.